dansebyen er rundt hjørnet. Ja. Hva tankene nå? Vi spent. Ja, prøve å ikke tenke på det for mye, og ikke liksom la nervositeten ta overhånd. Og ja. Noen sommerfugler greit. Men det ja, litt sommerfugler. Det skal bli deilig å komme på parketten. Ja. Gjøre det men også, ja. Mm. Men du jo en rocka jente. Hvorfor valgte du å takke ja til Skal vi danse? Nej, jag tänker alltså punkrockare, de gör ju alltid det motsatta av det folk förväntar så jag tänkte vara motsatt. Jag är mot allt. Så jag är med på Skal vi danse. Har du märkt att hon är lite rockad när du har tränat? Vet du hon är väldigt, jag får säga flink till att följa med på allt vi gör. Så hon kommer till visa en helt annan sida än det folk har sett för idag. Det är helt säkert. Men du avslöjade idag att du är gravid. Varför valde du idag för att avslöja den nyheten? Nej, det var en lika bra dag som någon andra. Syns det passar bra. Hur tränar du med henne annorlunda sen att hon är gravid? Det förlöper så gör vi som vi gjort med vilken som helst ny danspartner, men vi passar på att vi då inte har någon sån akrobatik och sånt som kan vara något farligt för magen. Så det måste vi passa på. Ja, vi passar på magen och så tar vi massa pauser. Ja. Eller så bara flirer vi massa. Ja. Och har det väldigt gøy. Hade du någon reservation med att tacka ja? Nej, jag tackar ja för jag visste att jag var gravid, så då körde då var det bara kör på. Så tanken hela tiden var bara att detta ska vara med på detta är grej. Ja, alltså det är inte något hinder sånt sett. Det är bara vi tillpassar. Och Glenn Jørgen är så professionell och han är så flink. Och han hjälper mig så mycket. Han är otroligt stark och jag, liksom. Det ska lite till för att lyfta två stycken, liksom. Så jag är otroligt glad att jag fått en så stark och snill och flink och pedagogisk dansepartner. Dersom dere når langt i høst, hvordan skal det gå med kjolene da? Nei, vi har en litt sånn avtale med kostymen, at man bare liksom legger mer og mer stretch. Litt ekstra tid og litt ekstra tid og litt ekstra tøy, liksom. Tid og tøy.